Är du på jakt efter stora ljudupplevelser som inte kostar allt för mycket? I sådana fall kan Argon Audios Forus-serie vara för dig. Hi-Fi har ett rykte om sig där det är dyrt och nördigt. Men Argon Audio har med Forus-serien försökt ändra på det här. Med den här serien så kan du få en riktig stereoanläggning till priset av en soundbar. När Argon Audio skapade Forus-serien så hade de ett enda mål i sikte. Att leverera så mycket ljudkvalitet som bara möjligt för varenda liten krona. Har du lyckats? Ja, det har de. Tack. Vi ses. Låt oss börja med de gemensamma nämnarna för Forus-serien. Allihopa har ett fokus på så mycket ljud som möjligt för pengarna. De har också en stilren, minimalistisk dansk design. Forus-serien kommer i tre olika färger. Vitt, svart och valnöt. Och allihopa så kommer de med ett smart magnetiskt frontskydd. Som gör att du enkelt kan plocka av och sätta på frontskyddet när det passar. Och det här är traditionella hi-fi-högtalare. Så du behöver köpa till en förstärkare. Men en förstärkare idag behöver varken vara dyr eller stor för att låta bra. Och ett bra exempel på det här är Argon Audios egna SA1. Fördelarna med att ha förstärkare är många. Är det så att högtalaren skulle gå sönder så behöver du bara byta ut den högtalare som har gått sönder. De ger också uppgraderingsmöjligheter. Säg att du börjar med en bokhögtalare som den här idag. Om du några år flyttar till en större villa och vill ha större högtalare för att passa inredningen. I sådana fall kan du behålla förstärkaren och byta ut högtalarna när det passar dig. De har allihopa en kraftfull kabinett som är lite extra förstärkt här i fronten för att bli ännu mer resonansfri. Gemensamt för dem allihopa är även elementen. Vi hittar en Silk Dome diskant och till mid/subwoofersen har man en pappfiberskonstruktion. Alla de mindre modellerna som Argon Audio Forus 4, 5, On-Wall 4 och On-Wall 5 har allihopa ett smart nyckelhålsfäste på baksidan som gör att du enkelt kan hänga upp dem på väggen. Det är bara att skicka in en skruv i väggen och haka på dem. Nu har inte jag fått tillstånd så att jag vågar inte på det. Och eftersom allihopa är traditionella hi-fi-högtalare så får du hela 10 års garanti på dem också. Här är den minsta högtalaren i serien. Argon Audio Forus 4. Den är 23,9 cm hög och den är 14,8 cm bred. Den nätta storleken till trots har man lyckats trycka in en 4-tumselement i högtalarna. Oh wow, 4-tum! Sure, det är kanske inte de största högtalarna på marknaden. Men de har faktiskt en imponerande hög ljudkvalitet. Och jämför de här med smarta högtalare så vinner de här 9 gånger av 10. De har kanske inte den bästa basen. Men det är ju lätt löst med en sån här. Ett steg upp på stegen så hittar vi Forus 5. De är väldigt lika lillbrorsen Forus 4, det får jag medge. Men de här levererar betydligt djupare bas och betydligt mer tryck. I nästan vad som helst kan tänkas lyssna på. Både filmer eller musiklyssning så kommer de att ge en djupare upplevelse. Jag menar inte en spirituellt djupare upplevelse utan en djupare upplevelse i form av volym och bas. Storleksmässigt så ligger de här på 27,2 cm höjd, 16,8 cm i bredd och cirka 19-ish i djup. Skulle tv-bänken vara för smal för ett par bokhyllhögtalare? Den ska vara rejält smal då. Men oroa dig inte, för Forus-serien har 2 stycken vägghängande högtalare att erbjuda. Vi har Forus On-Wall 4 och Forus On-Wall 5. Fördelen med Forus On-Wall 4 och 5 är att de här högtalarna har en ännu starkare kabinett. Vilket gör att de passar väldigt bra på väggen. De kommer inte resonera på ett sätt som gör att du stör på dem. Men de kommer ge dig tillräckligt med volym för att njuta av detaljerna i filmerna. Ifall du skulle använda dem som bakhögtalare i surround-system. De är också väldigt tunna, vilket gör att de smälter in som bakhögtalare i surround-anläggningen, om du så önskar. Är det så att du vill använda dem på egen hand, då skulle jag tipsa om att du kompletterar med en subwoofer. De har nämligen inte så mycket tryck, varken bas eller volym. Men kompletterar du med subwoofer, då funkar de galant. Är tv-bänken fortfarande för smal? Är det så att du inte kan sätta upp någonting på väggen? Är det så att du fortfarande vill ha mer volym? I så fall så ska du kika på Argon Audio Forus 55. Bakom de här läckra magnetiska frontskydden så gömmer det sig 2 stycken mid/subwoofers på 5 tum och en Silk Dome diskant i toppen. Lådan på den här är ganska mycket större än de är på de tidigare högtalarna. Och det
tillsammans med att vi nu har två stycken mid- och subwoofers gör att de här kan leverera betydligt mera tryck och betydligt mera bas. Det har de mindre modellerna klarar av. Det här gör att de här högtalarna lämpar sig fantastiskt i ett hemmobilsystem. Och på tal om hemmobil, vår film utan dialog. Jo, en storsäljare på Cannes filmfestival. Men ifall du är en av oss vanliga, tråkiga människor som föredrar dialog i filmen, så kan en center-högtalare som Argon Audio Forest Center vara en väldigt bra idé. Tema bio så gör den här att du får betydligt mer klarhet i rösterna. På den här hittar vi nämligen två stycken mellanregister dedikerade specifikt till rösterna. Vi har också en liten cirka om diskant så fyller vi lite extra i detaljerna. Så skulle du kasta in de här. Ett par Forest 55R. Två stycken Forest Onwall bakom dig. Och skaffa en hemmabio receiver som Denon AVC S670H. Så har du ett prisvärt hemmabiosystem som låter tillräckligt bra för att skippa både första och andra dejten. Vem skrev det här? Bra sällskap på soffan är ju också att föredra till hemmabio setup. Men någonting som är ännu bättre än schysst sällskap, det är en subwoofer. Här har Argon Audio två stycken subwoofers som är gjorda för att matcha med Forus-serien. Vi har Argon Audio Malmö 8 och Argon Audio Malmö 10. Någon som gissar vad namnen kommer ifrån? Gissade du på storleken på subwoofern? Så gissade du rätt. Här har vi en 8-tums subwoofer. Och på Malmö 10 så hittar vi, chockerande nog, en 10-tums subwoofer. Finns det några svagheter med Forus-serien då? Jo, några stycken. Är det så att du går på de väggläggande modellerna till en stereoanläggning och inte använder som bakhögtalare i en hemmabioanläggning, så skulle jag faktiskt säga att du behöver en subwoofer för att verkligen få en komplett upplevelse. De andra högtalarna i serien hade även de kunnat ha lite mer bas. Bort från det så är det svårt att hitta ett par högtalare som kostar så här lite och som låter så här bra. Skulle du dock gå upp en prisklass, kika då på Dali Oberon-serien. De här är ännu mer dynamik och lite mer rock'n'roll-känsla på ljudet. Är det så att du är ute efter maximala detaljer, då skulle jag rekommendera att kika på Bowers & Wilkins 600-serie. Nu tror jag snart att ni har tröttnat på mig. Därför så skulle vi vilja avsluta med att sammanfatta. Jag tycker att Argon Audio har lyckats ganska väl med uppgiften att skapa ett par högtalare som låter bra utan att kosta skjortan. Det finns självklart högtalare som kan leverera lite bättre dynamik eller lite mer detaljer. Men för den här prislappen så är det svårt att hitta någonting som ens konkurrerar med Forus-serien. Det finns faktiskt ett ganska bra sätt att ta reda på ifall det här är högtalarna för dig. Och det är att svänga förbi här för Clemens butiker och provlyssna på dem. Och glöm inte att på traditionella högtalare som är så har du först 60 dagars buy and try, där en dag provlyssna. Och skulle vi behålla dem så har du redan 10 års garanti på all hi-fi. Vi ses på hi-fi-klubben.